Hej på er och välkomna till en ny video. Det börjar ju faktiskt bli lite uttråkande här att spendera så mycket tid hemma. Dock, alltså jag har ju varit ute och gjort saker, men för det mesta så är jag hemma. Jag börjar ju känna mig lite ensam här. Carl har ju också varit iväg och jobbat nu hela veckan. Alltså han jobbar så mycket. Men han kommer faktiskt hem ikväll, så jag är så taggad. Så medan jag är uttråkad och väntar på att Carl ska komma hem, så kan jag lika gärna ta och prova ett knep som jag hoppas funkar för att kunna få bra lockar. För jag gillar ju att ha lockigt hår. Jag tycker det är skitfint. Men att det inte skadar på håret så mycket som det gör när man lockar det med en locktång. Innan vi sätter igång med den här videon så vill jag berätta en hemlighet för er. Och det är att jag släpper en till kollektion med Naked. Alltså jag är så taggad och så glad över det här. Den här kollektionen kommer släppas i början av april. Så ta nu och gå in på länken i beskrivningen och signa upp er. För som ni kanske märkte med första släppet så tog mycket slut väldigt snabbt. Och det här är liksom bara en one batch. Alltså det är bara de kläderna som finns. Det kommer inte fyllas på. Så att vill man ha någonting så måste man vara snabb. Och när man signar upp så får man ju olika förmåner. Man får en förtur att handla kollektionen en halvtimme innan alla andra som inte har förtur. Man får rabattkoder och så vidare. Hur kul som helst. Jag älskar kläderna i den här kollektionen. Alltså de är så himla snygga. Perfekt nu när det blir bättre väder och mer vårkänsla ute. Så jag hoppas att ni är lika glada som jag är. Och ja, nu sätter vi igång med den här videon. De här kostade 20 kronor för ett paket, så jag köpte två. Det man ska göra med de här är att man ska ha det i typ lite blött hår. Alltså han är tokig. Och sen ska man snurra håret i de här och sen ska man låta det torka och så har man lockar. Det låter ju för bra för att vara sant. Alltså jag måste ju ha testat det här någon gång i mina, av 8-9 år på YouTube. Men jag minns det inte. Så jag tänker, då kan jag lika ta och prova det på nytt. Och man har kanske blivit lite smartare med åren, hoppas jag. Och kanske kan lösa det på ett bättre sätt den här gången. Det är kul för att min naturliga hårfärg börjar verkligen komma ut nu. Vilket jag vill. Okej, är ni redo eller? För det är jag. Vi sätter väl igång och typ delar upp håret, tänker jag. Så. Här har vi hår. Jag tänker att vi... sprayar ner det lite. Så då ska man helt enkelt ta och snurra det här runt då. Det kan ju inte vara så komplicerat. Så. Här har vi en. Hur gör man nu då? Nu ska man typ böja de här ändarna inåt. På något sätt. Alltså hur ska det här hålla? Det fattar ju inte jag. Okej, första är klar. Okej, det här var inte jättesvårt. Nu ska vi göra det här på resten av håret. Ja, det är bara att sätta igång. Alltså min tröja kommer vara så blöt efter det här, men ja. Vi tappade greppet, jag vill bara ha dig nära. Vad var det du sa när du stack om att leva och lära? Vet att du vet, men nu går du bredvid någon annan. Ser att du ser hur du går när jag ber dig att stanna. Vill du veta vad vi måste göra? Ska du låta någon annan förstöra? Hur kan du veta om du aldrig någonsin har ramlat? Alltså de åker ju ut lite här. Ni ser att det hänger ut långa hårstrån. Det gillar vi inte. Men de, det går inte riktigt att lösa. Så det är väl det enda typ man behöver kanske locka till i efterhand sen. Men överlag så tycker jag att jag har fått till liksom hur man gör. Det är liksom inte svårt. Jag vet inte ifall det blir snyggt, men det återstår att se. Eftersom att man spenderar mycket tid hemma nu så har jag kollat på en hel del serier som jag kan dela med mig av. Jag kollar ju på The Vampire Diaries. Är nu på säsong 3. Det är tredje gången jag kollar på den serien. Så det uppskattar jag ju att göra. Sen så igår så började jag och två kompisar kolla på en serie på Netflix. Den handlar om fallet
Och vad heter han? Gabriel Fernandez. Visst hette han så? The Trials of Gabriel Fernandez. Jag tror han heter så. Och alltså det är det sjukaste jag har sett. Alltså jag var i chock när vi satt och kollade på det. Vi har sett 2 avsnitt. Jag vet inte hur många det är. 6 kanske. Så det ska jag ta och kolla klart på. Men alltså det är så sjukt. Man blir verkligen så chockad över vad människor är kapabla till att göra. Alltså att man kan skada ett barn så himla grovt på det sättet utan känslor. Ja, det är riktigt, riktigt vidrigt alltså. Sen så har jag och Carl börjat kolla på en serie tillsammans. Han har sett säsong 1 av den innan, men det var ett tag sedan tydligen. Och jag måste verkligen tipsa om den, för att vi har sett 2 avsnitt. För att nu har han varit iväg och jobbat, så då har inte vi kunnat kolla. Men alltså efter 2 avsnitt är jag redan hooked på den serien. Och det är Westworld. Det har skapats en värld. Typ lite Hunger Games feeling. I västentiden med massa robotar och sådär. Och då kan man som människa betala för att få åka dit. Och där får man liksom göra vad man vill. Basically. Det är lite som ett spel typ. Man får göra vad man vill. Och sen så är det en massa robotar som har uppdrag som man kan ta sig an. Typ vissa är så här: och följ med mig till bergen och jaga banditer. Sånt där då. Så jag har ju bara sett 2 avsnitt. Men de här robotarna typ kommer få minnen tillbaka. Och vad jag antar så kommer de i slutändan typ gå emot de som har skapat dem. Det är vad jag tror. Ja, den är sjukt bra i alla fall. Sen den rekommenderar jag, den finns på HBO. Så det är väl lite det jag har kollat på. Sen så är det liksom det vanliga liksom på TV. Robinson har börjat. Och sen så är det ju Big Brother då. Och sen så spelar jag ju Nintendo Switch. Vi fick ju det hemskickat. Och ja, häromdagen så satt jag i typ 3 timmar i sträck och spelade Pokémon. Perfekt. Så det är lite det jag har sysslat med. Ni kan gärna ta och berätta vad ni gör. Sen så är det ju så att det har blivit hemundervisning för folk som går i skolan. Jag vet att min syster, hon går på gymnasiet. Hon har ju hemstudier nu. Sådär! Nu har jag fått i alla i håret. Och alltså som ni ser, vissa har ju liksom snurrat upp sig lite. Nu ska jag helt enkelt ta och låta det här torka. Kan vara så att jag går in lite med hårfönen så att det ska gå lite snabbare. Men vi hörs om ett litet tag. Jag kan verkligen inte hålla mig längre. Nu vill jag ta ut dem här, för jag vill så gärna se hur det här ser ut. Men ja, jag har tagit flera omgångar att föna håret. Nu pallar jag inte föna mer. Jag tror jag spelar lite mycket i vatten. That's all. Nej men hjälp, jag lockar. Okej. Nej men alltså jag är så taggad. Jag är så taggad. Om det här funkar, då kommer jag använda det här och hjälp hela tiden. Men det här kanske är sådana lockar som typ evolvar ut efter dagen liksom. Att de är jättelocka första dagen. Ja, det är väl rätt rimligt. Alltså jag är i chock. Det här blev ju alltså så bra. Nu är det ju skitlockigt. Men sen kommer det liksom lugna ner sig och lägga sig lite. Sen under dagen, men även liksom dagarna framöver. För att jag duschar ju inte håret varje dag. Så då kommer man liksom ha olika stadier av lockar under flera dagar. Så att nu har jag så här riktigt puffigt hår. Sen imorgon är det lite mer low key. Alltså det kommer bli skitnice. Dock ser jag här att, för det var en som jag satte lite långt ner, så därför blev det inte super mycket. Det får jag rätta till nästa gång. Och så kan man ju bara ta och locka till det nu. Alltså det är inte en sån stor grej liksom. Men wow, det här blev helt otroligt. Ser ni eller? Men alltså det här var ju verkligen en 10-poängare. Alltså jag kommer inte behöva min locktung mer.
det är bara kör på det här ju. Tusen tack för att ni kollade på den här videon. Och glöm nu inte att signa upp er för kollektionen i beskrivningen. Ni får det så jättebra. Så hörs vi nästa gång. Hejdå!